han skjutas. Då ska han skjutas på en skottkärra fram. Hej på dig, du. Det känns som att ha den här studenten som tycker. Så den är obekväm och fruktansvärt. Jag tar tiden, man vänder sig. Du, nu gäller jag ju så. Idag. Ja, hela tillbyparten är full med folk. Alltså, jag hade... Ja, Mikko är där ju. Ja. Det sa jag alltid, eller vadå? Ja, alltid sa jag. Ja, jag har varit där inne i tältet när jag filmar. Jag får filma lite, Bengt, snälla. Jag får filma. Det var bara om halsen. Snälla, Bengt. Nej. Tjena. Snälla, Bengt. Filma nu. Ja, gör det. Ja. Nu filmar du. Vi sticker till Guggar. Hej, Linnea. Vi sticker till Guggar. Får jag gunga, Malin? Ha? Får jag gunga? Ja, jag är det! Strunt i dem. Linnea! Va? Åh, vad det gör. Kan vi inte få se några dansa? Vad gör vi, moffa? Hej, Opa! Hej, pappa! Har du sett filmen? Nej, den är på. Ja.
Wow, baby.